så har vi pratat om grundpositionen. Känner alla till vad det är? Nej. Nej. Det gör ingenting. Om vi sätter oss på knä i grundposition. Grundpositionen är att man sitter med knäna ungefär i axelbredd. Ungefär. Det är liksom individuellt också. Det som är viktigt när man sitter i grundpositionen är att man inte sitter, om ni tittar på mig från sidan, inte sitter rakt upp så här. Och då blir det väldigt svårt att röra sig. Att man inte tittar på benen, för man inte rör sig heller. Utan någonstans här emellan, lite vinkel. Gärna också med kroppen lite framåtflyttad. Och händerna någonstans framme, armbågarna precis framför kroppen. Avslappnat. Och så gärna inte för långt ut heller med händerna. Närmare kroppen. För att om man har sina händer närmare kroppen så jobbar man med kraft utåt och då kan man stöta bort bollarna eller fånga dem om det går. Har man det härifrån så har man inte samma kraft. Plus att det tar längre tid att ta en eventuell retur som kommer här. Så avslapp de händerna lite framför. Det är grundpositionen. Det ser jättefint ut där. Du kan börja lite. Du kan börja dig lite bakåt, du tappar lite av din balans. Om du tar din kropp lite mer bak, din rygg lite mer uppåt. Så, det kändes som att du var väldigt långt framåt. Bra, det är ju en grundposition. Så avslappnat, man ska inte spänna axlarna. Spänner vi axlarna så kommer det ta en millisekund längre att få ut händerna. Och det är en millisekund jag kan avgöra allt. Så det är grundpositionen. Och det är väldigt mycket man ska alltid komma tillbaka till grundposition. Om man har ramlat ihop på något sätt om man är jobbigt, det är viktigt att komma tillbaka till grundpositionen. Så att om vi sprider ut oss så ska vi också köra lite sidledsförflyttningar. Thank you.
Så istället för att slänga sig, slänga sig är det sämsta man kan göra egentligen. Slänga sig ska vara det sista. Så man ska försöka bibehålla överkroppen, så täcker man in med. Bra, snyggt. Tänk att hamna i blockposition. Vi glider ut om någon är vinklig. Vi glider ut dit. Och sen om vi ska rätt oss dit. Bollen är där. Så kan man glida lite så att man är helt rätt så. Så tappar man inte det benet som är under. Och när man gör den här. När man gör pushen. Så lyfter man faktiskt benet. Eller pullen eller. Och då är man lite sårbar här under. Så detta kan man. Det är upp till var en. Jag skulle sagt att detta sättet när man. Kom här, vi kan öva det. Vi kan ställa oss vid målen. Ska vi öva det? Vi kan få nära varandra på målen.
Albin. Snyggt. Det man kan göra om man ska göra väldigt snabb förflyttning dit är att man ställer sig upp lite snabbt så. Man lämnar, men fortfarande inte att du ska ställa upp helt, för det tar alldeles för lång tid. Man lägger här, ställer upp, kom här. Upp. Ja, på det lite. Kommer i blockerpositionen. Det är viktigt. När vi är i blockerposition då täcker vi mycket. Ska man tuggbils? Om du ska forska dit. Ja, om jag ska dit, då tar jag upp. Det är naturligt på det här egentligen. Det är det som är viktigt att du ska lämna golvet förbi det här. Om det känns bäst för dig, du hamnar inte i blocket på position, så det var inte helt rätt. Här är det också, jag har sagt att det finns det bara. Det var bara det. Det finns sju positioner som man brukar prata om. De ska målvakten agera på ett speciellt sätt. Här är mitt tips. Något som vi aldrig ska göra som målvakten är att använda oss utåt så här. För när vi helt kör det här. Det vi ska göra på istället är att med kroppen, men hela tiden så att ni har huvudet utåt, så ni är beredda att se det. Och när ni får flytta, vi kommer snart att öva på att flytta, men att ni ska liksom sätta er utåt. Så när jag har position 1, så ni kollar på honom, ni vet att han kan inte göra mål därifrån. Det enda sättet han kan göra, jag passar in. Ja, visst. I det läget, när han är position 1, så kan han passa in den. Då kan man vara lite beredd med att stoppa den här. Det som är viktigt att om man tänker på det är att man inte lägger sig helt ner så. Och får han igenom passningen, då fäller vi en yta med det här bakom. Så man kan vara lite beredd om man ska passa upp den. Så det är position 1. Position 2. Han kommer här. Än en gång. Han kommer inte göra mål här. Ja, det kan vänta. Ja, är det tur. När vi står mot position 2 så är det viktigt att vi inte vänder oss helt så här. För då kommer det ta lång tid för oss att förflytta oss. Än en gång, de kommer aldrig göra mål därifrån. Så kanske de har mått ut. Men istället att vi är beredda så vi står nästan med kroppen ditåt. För än en gång, det kommer aldrig hända att de kommer skjuta på hans topp. Så vi är mer beredda på inspelningen, för det är det som kommer att hända därifrån. Position 3. Då kommer de upp lite mer här. Och här är ju bollet. Och här kan vi göra mål på oss. Så, här ska jag sagt. Vi ska alla ha hört några som helst. Vi ska alltid hålla första stoppen nu. Och det är helt rätt. Men,
Man ska inte sitta ända in i hela stolpen och liksom kurra här. Och gör vi det så ni ser liksom vilket jättemycket som är här. Kom ut lite, vi ska få ha koll på den. Men kom ut, de flesta kommer skjuta här. Sen finns det skjuta som kommer välja där. Vi kan inte täcka. Sist sett kommer de flesta skjuta där. Så inte att köra, men kom ut lite här. Och då tänker ni med. Brukar du sitta med turman här i knä, eller? Mm. De kommer här, så tänker de rätt mycket om mål. Ja. Och det är jättebra att se, det glömde jag faktiskt prata med igen. Och vi kan pausa den här 7-positionen. Man ska aldrig sitta längst in i målet. Då täcker vi lite. En grundregel, som jag har sagt, det är väldigt olika hoppas. Men ni satt lite här. Gärna någonstans här, som en sen naturligtvis kommer det en skytt och vet att man ska skjuta, ja, det är bara kom ut. Men att ha en grundposition här, längre in, det finns en anledning att vara här, precis som du säger. Men det är också något som man får vara över och ha koll. Vi kommer snart ta fram en iPad och visa lite hur mycket vi tänker beroende på vad vi ser imorgon. Då kan vi gå tillbaka då. Vi var position 4, nästa position. Den är absolut svåraste positionen på morgonen. Här har de som mest. Och här finns inget rätt eller fel. Men det man kan tänka på här är att man ska vara beredd åt båda håll. Kommer det skott eller pass? Så det är grundpositionen en gång. Som jag hör så kommer vi tillbaka till den här grundpositionen. Så här kommer det en grundposition som gäller. Nästa position. En fråga. Det var en grej jag har. Om man sitter där, det är en liten springare. Knutar huvudet lite. Ja. Så, jag kan inte tänka att får de in den där snyggjobben. Absolut. Uppsala får bestå. Huvudet lite. Absolut lite. Nästa position. Vad sa vi alldeles? Bra. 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 Det är som lucka i första. Här kommer jag kunna göra mål på det. Titta. Det är som är det viktiga också att när vi
kommer och håller stolpen. Jag vill inte sitta så här, men det är inte längre på den där. Och det är inte längre på den där. Så det här är att sitta med nätet. Och känner jag att jag sitter på min armar. Det är denna som har. Nu går det i stort sett inte göra mål på dig nästan. Och då har vi ändå bara tagit oss, vad kan det vara, en halv meter från den positionen som vi började på. Men naturligtvis när vi glider upp mycket så kan det komma så det är svårare att ta dig. Men om vi vet att han ska ta ett skott, att vi tror han tar ett skott, då är det bra att glida upp och täcker han otroligt mycket. Så sitter vi i block, sitter vi i en blockposition där så kommer det väldigt bra mål kommer komma undan. Och som ni märker kanske också här, precis Abby. När vi glider ut längre, då kan man ta ner armarna, för att vi hade dem här någonstans innan. Men om vi kollar på vår, om du tar upp din andra arm tillsammans. Om vi kollar nu på var Albins armar är, så han täcker ingenting där. Då täcker du ju mycket mer. Vi börjar med en skick vi är klar, så trampar in.
berätta. Målvakten ska ha de här små förflyttningarna som vi börjar med. Kommer du ihåg det? Knä till knä. Jobba knä till knä, Jimmy. Nej. Med knäna! Jobba med knäna, nu svänger du där! Okay.
Nu står du mitt i kameran. Kom igen innan du där. Okay, you know, it's a good.